Alltså Jimmy, kör! Så jävla roligt, Anton kör. Så ni är fan. Ja, fy fan. Den ska inte med! Gör ont? Nej. Tack vare denna. Real life, Star Wars. Va? Challenge för mig igen. Nej. Ser jag fel. Jag tappar det!
liksom. Karl Anton heter han. Karl Anton. Du blir verkligen där, landar verkligen där också. Jag har gått tillbaka och sen bara... Kom visst inte på tailorna. Ja.